Hörrni, nu när alla har fått varsitt protokoll och varsin penna. Så det är en massa saker att fylla i här. Jag har en låda. Bästa. Kul. Det känns kul att vara med. Vi skippar matten. Jag kanske kommer bidra med någonting som kan, faktiskt kan bli bättre. Och då känns det stort. Jag skulle kunna tänka mig att bli forskare. Det låter intressant. Det eleverna lär sig mest av forskarhjälpen, det är ju att arbeta på det här naturvetenskapliga arbetssättet med att ställa en hypotes, göra undersökningar och sammanställa sitt material. Ja, det, nej, där tror jag inte du behöver skriva någonting mer särskilt om vattenprovet. Forskarhjälpen har handlat om allt från bins hälsa till kartläggning av släktskap med sillströmming till att komma med nya idéer på appar som man kan ha i sin mobiltelefon. När man deltar i Forskarhjälpen så är man ju del av ett större sammanhang. Över hela Sverige så samarbetar både högstadieelever och lite äldre forskare på våra universitet runt något riktigt spännande och knepigt problem. Man blir väldigt inspirerad av de här unga, det här intresset och nyfikenheten som finns. Och de här idéerna som kommer från de här unga som vi hoppas och tror kommer att leda till att vi kan utveckla nya metoder att forska på. Jag tycker definitivt många forskare ska vara med i Forskarhjälpen. För att dels är det en unik chans att få ett väldigt stort dataset. Man har väldigt många händer som kan hjälpa till. Sen är det väldigt roligt att förklara sin forskning. Man får backa bak och verkligen tänka, vad är det egentligen jag håller på med? Till Forskarhjälpen, då går man in på www.forskarhjälpen.se. Sök! Sök Forskarhjälpen!